If we let everything go for a while, would we still be free? If I saw you, if you saw me, and if we let one day pass in between, will you still remember me? We got lots of questions, and for sure there's no answers to be. If we opened our eyes, will we still be able to see? There walks tomorrow, and here goes today. And who can tell for sure? I'm
Fast inte behövs. Han har inte en fjädrar eller två fjädrar. Heilheiden är en skriv som var hön. Thank you.
vielä. Vittu, niin on YouTubea täällä. Tai kuutennemet kuut! Hej, det här Cascade. Brännbasyran är intressant, kallt men intressant. Se oss i Stockholm och på andra ställen i landet. Och vad är det mer? All right. Jag ska komma med. Okej, jag ska bara säga en sista sak. Okej, nu är jag myggan. Myggan Alexandra. Är vi med? Och så säger vi Sverige. Sverige. 1-0 till Finland. Hej, Närpes. Han var med i Närpes. Vi har blivit på båda Rysslands radio. Young boy! Jag står här med sångaren ur ett populärt uppband. Magisk våg. De är Söderlund. Vad heter du? List. Leopold Lannanemi. Leopold, en kväll som denna i Närpes stad. Hur känns det? Ja, törsten är ju överhängande förstås. Det kan. Yeah.
Vi försöker rädda
Becker is our finish. Four avslutning. I can mean.